Då säger vi god morgon från Fairbanks och från Mr. Swedes och min konvoj här som är på väg upp till norra Alaska. En hel del teknikstrul så här på morgonkvisten, men det är inget vi inte löser. Eller ja, Thomas han har ju kämpat så att han somnar väl snart bakom ratten där. Det är dags för konvoj nummer vlogg nummer 9 tror jag det är idag. Ja, och välkommen Thomas. Tackar, tackar. Ja, du har ju Sa varit du här. Du har ju varit 10 här en förra stund. gången? Sa jag 9 förra gången? Jag tyckte du sa att det var 10 då, men... Jaha, men du, jag ska... Det 11 nu? Ja, jag vet inte. ja, fast det vete fan. Jag har så dålig koll här va. Men vi ska väl se på det. Ja. Vi är... Nej, nummer 9. Okej. Nummer 9. Det var 8 förra gången. Bra. Okej. Och ja, vi är inte säkra på. Vi ska ju upp till Prudhoe Bay då. Och det är ju nästa anhalt på vägen här. Det finns ingenting mellan Fairbanks och Prudhoe Bay. Men vi får se om vi hinner upp idag. För Thomas har lite privata grejer han måste göra. Så eventuellt får vi kanske ta en liten rast där på vägen. Vi får se på det. Vi tänkte vi kör på så mycket det går. Jag tänker så här att det är inte så långt, men Thomas säger att du har inte kört där uppe så att du vet inte vägarna, hur de ser ut. Och det stämmer ju helt klart. Men vi rullar väl Thomas, det är inget att vänta på, det är bara att köra. Jag följer dig som Det är bara att vanligt. tuta och köra. Ja, tuta. Så där ja, där var tutan och där var min tuta. Lite mesigare tutan där tycker jag. Så, ska jag inte köra på dig där. Ja, vi har som sagt haft lite teknikstrul här, men inget vi inte löser, tror jag. Förhoppningsvis är det ingenting Nej. som ni märker något av i alla fall när ni tittar på detta. Och nu är det lite jobbigt ljus för er här att titta på, men det beror på att solen håller på att gå upp här. Och vi ska verkligen köra på småvägarna. Det är ganska intressant ändå, för jag tycker vi är så pass långt upp, men du har... Ja, förresten, Thomas, du har truckar upp till Prudhoe Bay och jag har diesel. Stämmer va? Ja. Jo, det är... Det ska ju vara lite midnattssol här, tänker man, men det är ju inte så mycket sånt här uppe. I alla Nej, fall... jag blir lite överraskad av det faktiskt. Ja. För jag kör ju som sagt min Eurotruck också där och nu är jag på Island sen ett tag tillbaka och där är ju verkligen midnattssol för jag startade min senaste vlogg här nu som är på väg. Oj jävlar. Det ser ut som de smällde där. Men det gjorde de inte. Nej. Nej, det är dubbelfiligt. Nej då. Men som sagt, då är det som så att på Island är det verkligen midnattssol. För jag började köra på kvällen. Jaha, då körde du på gult och jag får la rött här då. Nej, jag fick böter. Ja. Du tänker inte på min ekonomi du inte? Nej, jag bara kör vet du, så jag... Men vi är ju å andra sidan, Egoist. ja, men vi är i Nordamerika nu så att det kostar ju dieseln så lite så där kan vi väl köra utan att... Där kan vi ta lite böter istället. Ja, och du har ju bak till också som vi kan ta. Precis, exakt. Nej, jag startade i alla fall en resa där nu. Då var klockan väl 9:30 på kvällen, men det var ju nästan ljust då i alla fall. Så att... Ja. Det blir liksom aldrig becksvart där. Jag vet inte om någon kan ha någonting med att göra om det här. Ja, det är ju en annan kartmod. Ja, så Och är det det. kan spela roll. Precis, och jag vet inte hur de... Jag vet ju inte hur man bygger sådana här kartor eller så det kanske är något... Ja, ProMods kanske har kommit lite längre. Ja. De har ju ändå hållit på med sina kartor i många år nu. Ja, nej men... 64 km timmen är lite väl segt. Ja, lite segt va. Öka på du. Och ingen som stoppar det här uppe. Men jag tycker vägarna ser bra ut här, Thomas. Det här var väl inga problem.
Nej, precis. Snart ska väl dyka upp lite snö också. Ja, vi får se. Ja, ska vi inte leka för mycket med kameran här märkte jag, för jag höll på att köra i diket på fel sida vägen. Okej. Okay. Ja. Känns som det är lite slalomväg här framöver. Ja. Ska vi se, här är det väl en sån där. Här går det lite slalom, ja. Framförallt är det ju så att är det 40 på mätaren och vi kör lite fortare, så kan du ge det på att de vi hamnar bakom kommer ju att dra ner tempot för oss. Det är ju så det är nu, ja. Nu zoomar jag ut den här overlay-kartan här. Ni ser Coldfoot där uppe. Det är ungefär, det är inte fullt halvvägs upp till Prudhoe Bay, men det är ju en bra bit på väg. Vi får se hur långt vi hinner här. Ja. Så. Ja, det ser ut som atomkriget har varit här ungefär. Det finns inte ett barr på träden. Nej, det är nästan så att har det brunnit. Ja. Det är nog, ryssarna har nog bombat fel, för de verkar inte ha någon större precision i sina vapen. Nej. De har hamnat i Alaska istället. Jag läste på Aftonbladet förut när jag käkade frukost. De hade lagt upp en bild där. Det var någon rysk missil som hade gått in i ett parkeringsgarage. Okej. Okay. Ja, men den hade inte exploderat. Den hade bara fastnat i en stor BMW-SUV. Sen stack ut ur sidan på en BMW-SUV, men hade inte exploderat. Oj, jaha. Den vill man inte gå in och desarmera, det kan jag säga. Nej. Nej. Men framförallt verkar det som att, alltså, man har ju alltid sett Ryssland som så otroligt stora och mäktiga och avancerade, men det verkar inte som att, alltså, de är ju många och de har mycket grejer, men det verkar inte som att det bara är top-notch kvalitet. Inte vad man har sett hittills i alla fall. Nej. Jag är lite överraskad faktiskt. Ja, faktiskt. Positivt överraskad för sig. Helt plötsligt känns det ju som att vårat försvar kanske kan stå emot ett par år ändå. Nu ser jag snö, tror jag. Ja, på träden. Ja, precis. Lite. Nu börjar det bli kallt här ute och frost. Och nu börjar snön dyka upp här. Spännande, spännande. Ja, just det. Du får veva upp rutan här nu. Ja. Använder du din kontrollpanel? Givetvis. Ja, då har du väl Windows up and down på den. Windows 10? Nej. Ja, just det. Nej. Nej, inte de Windows. Okej. Okay. Ja, nej, men som sagt, det har jag. Ja, vi hade ju intentionen om att kunna köra lite fortare, men vi kommer, ja. Vi får väl se hur bra det går. Men ni ser om i alla fall. Nej, men ni ser här nu, vänner, att det är börjar bli kallare nu. Börjar bli frost. Ja, nu börjar det blåsa. Jajamän, är det snörök på gång här snart då? Ja. Härligt, härligt. Det är inte ni som hallucinerar, utan det ska vara så i kartan. Ja. Fast det är ganska intressant att det är snörök, men det är ingen snö direkt på vägen. Ja, det den kommer här nu. Ja, ah, du ser. Nu jäklar. Det blir spännande. Oj, till det här tycker jag ser mycket bättre ut än vad... Absolut. När du har... Även om det... Ja, absolut. De här små vallarna som ligger vid sidan till exempel. Är det lite spårigt ut? Ja. Ja, jag känner det spårigt ut mest och snöröken även då på... Exakt. Och det är precis så de har gjort det på Island där, på ProMods. Är det så det är? Ja, jättebra är det där. Och så just de här, ja, att det är liksom vallar, det är inte bara vitt utan... Nej. Och det kan jag säga att det som är bra här också, det är att... Det har jag inte upplevt på Island i och sig, eftersom jag inte har kört konvoj, men det är att jag får ju din snörök på mig här också. Jag får ju extra rök av dig. Varsågod. Vilket gör att jag ser egentligen inte bakdelen på din trailer. Jag ser bara alltså
namnet. Ja, och jag ser topp. Nu blir det lite mindre. Ja, där började ryka igen. Men jag ser liksom din bakdelen på din bil och jag ser lite på truckarnas gafflar där. Tornen som går upp där, men annars så... Så det gäller att inte köra för nära heller. Nej. Jag tycker jag märker lite i kurven att det känns som att det går rakt fram. Ja, och det är precis... Ja. Och det är ju den halkan som de har, som även finns på Island där. Det är skitläskigt, för lite för fort i en kurva där så känner man hur det bara går rakt fram och man liksom... Ja, det är ungefär så när du kör på halkbana med bilen och det bara släpper. Mm. Som det. Så det är, ja precis, jag såg det. och sen är det... Och sen är det också, det spelar roll då också hur tungt lastar du är liksom, för att man känner att lasten skjuter på. Men jag har bara 7 ton med de här truckarna. Ja, jag har nog lite mer än dig idag. Du brukar ju vara där med tyngst och så, men... Ja. Jäklar. Nej, men det är kul. Det är, sånt här gillar jag när det liksom blir lite mer realistiskt. Inte som när man lägger på de här grime. Och här går det rätt fram. Grimes där det liksom egentligen bara blir vitt på sidorna och lite sånt där. Ja. Jag undrar just vem jag är i den här Ice Road Truckers. Jag kan ju inte vara han Alex eller vad han heter, den gamla gubben, för jag har ingen skägg. Nej. Och jag har inte riktigt hans kroppsform heller, men... Ja... Kanske jag som är... Nej, men är det inte... Alex, är inte det den här... Aha, gubben. Nej, men inte det... Vad heter den? Polar Bear eller något sånt. Ja, Polar Bear, ja. Ja, men... Nej, You heter han, va? You. Juhu. Juhu heter han, ja. Alex Debegorski eller vad han heter. Det är den här stora... Ja, det är... Skänket där. Han som har 8 barn eller något sånt där. Ja, just det. 8 barn och är religiös. Länge sedan jag såg det faktiskt. Ja, samma är. Jag tyckte det var lite roligt första säsongerna, men sen blir det ju... Det var ju så mycket intriger och det dök ju upp någon pundakille som körde där. Ja. Nej, det var... Nej, sen såg jag även lite av det här... Vad heter det? Highway Through Hell heter det. Jaha, nej, det har jag nog aldrig sett, tror jag. Är det de som är iväg och kör bort i Asien eller? Nej, det är ett bärgarföretag. Jaha. Ja, men de gick för inte så länge sen, va? Ja, det går. Eller kanske går det nu. Ja. Nej, för jag har ju sett på YouTube finns det någon sån här serie om värsta vägarna i världen liksom, och där. Ja, just det. Där skulle jag inte heller vilja köra. Ja, men det går ju bra. Inte så fort, men bra. Ja, jag har gasen i botten här. I och för sig, nu fick jag ju ändra motor. Ja, just det. Igen. Eftersom att det var ena problemet där. Jag hade inget ljud i motorn som funkade förra gången. Precis. Så nu har jag bara 669, så. Ja, och jag har en buss bakom mig här, såg jag nu. Får jag inte glömma att ge er lite overview-bilder här på våran resa då. Så att ni får se hur det ser ut när vi halkar omkring uppe i Alaska. Ja, jag har inte testat själv, men det sägs att man ska kunna lägga till... snökedjor. Ja, just det sa du, ja. Men hur det funkar, ingen aning. Nej. Ja, det är en pipeline. Ja. Den är inte styrd av ryssarna, hoppas jag. Nej. Oj, här har vi lite... Nej, för... Var det... Nej, det såg bara ojämnt ut. Det var inte så ojämnt där. Nej, det var inte. Tänk
tänk att göra ett hål i den där pipelinen då. Tror du man är populär då? Säkert. Nej. Men det här är inte värsta delen på vägen antar jag. För jag har fortfarande som sagt trafik bakom mig. Någon buss och lite bilar. Det går inte så många bussar där upp till Prudhoe Bay antar jag. Ingen som vill dit. Nej. Och vill man dit som person så flyger man väl upp med helikopter eller något. Ja, det går lite segt. Ja, jag känner det. Jag känner det. Det går väldigt mycket upp för här. Och sen när man tittar på det, nu har jag en sån här översiktsbild här. Och då när man tittar på vägen här, alltså det är ju väldigt fin textur på vägen. Ja, jag tänker. Och man känner ju även av i ratten att det är lite... Hugget tag lite. Exakt. Jag vet när vi längre norrut, då kommer det till vissa avsnitt där det är verkligen upp och ner. Mm. Som Bergedalbana. Du får verkligen... Gick det rakt fram eller? Nej, det var bara att jag råkade köra lite fortare än där. Så plötsligt så såg jag i snöröken någonting som blev alldeles svart framför mig. Det var din trailer. Ja, ja, okay. Så att jag ska försöka hålla avstånd. Ja. Nej, men då får man verkligen... se att det är en väldig uppförsbacke vid ett tillfälle framöver. Och då får man ta sats. Ja. Du kan väl säga till mig när du har fastnat i den uppförsbacken, ska jag köra förbi dig? Ja. Men du, det har jag sett här på min... Det ser jag, det har jag inte tänkt på tidigare. Jag tror det i alla fall. På min instrumentpanel. Jag har en sån digital instrumentpanel. Ja. Då står det uppe i högra hörnet, står det en W. Ja. Nu, ursäkta, nu kommer den här. Nu är det nedförsbacke, men sen blir det... Okej, men du, då håller jag lite avstånd till dig här tror jag. Ja, så nu håller jag upp till 100 här. Ja. Då så, då gör jag det med. Ja, där är den. Ja, jävlar. Ja, kom igen nu då. 120 här alltså. Inte över 130 nu bara. Nej, vi ska se. Och så kommer det en bil här också, givetvis. Gassa, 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 gassa. Kom igen nu då! Oj, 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 det sackar ordentligt alltså. Ja, det värsta är att nu är jag i kapp det här så jag måste gå ut på sidan om det här. Ja. Jag går faktiskt förbi det här, Thomas, tror jag. Ja, jag fick ju en bil framför. Ja. Men jag gör så här så får du köra om mig sen. Tack, tack. Jag tror jag kommer upp i alla fall. Det är ju också nu. Ja, nu är jag uppe det. Nämligen så att... Ja, det var en jäkla uppförsbäck. Det var ju bara en vägg rätt upp. Ja. Så, var det värsta på den eller? För i så fall kan jag ju släppa dig här för det... Ja, det kommer en lastbil här nu. Kommer en lastbil där, men jag gör så här. Kvar till dig. Asså? Det är segt här. Men hur mycket väger ditt då? Jag har ingen aning, jag har inte kollat. Jag ser inte det för jag har ju inte den funktionen framme på trucken. Men nu är du snart i kapp mig. Ja. Men du svänger det lite. Ja, men det är ingen fara, kör du om där, det är lugnt. Det kommer ingen trafik. Så släpper jag dig så fint här så. Så, där är du förbi. Åh, det går det rakt fram. Ja, nu är du förbi i alla fall, Thomas. Gott, gott. Och jag kan säga att vi är snart i Coldfoot faktiskt. Ja, det här går ju. Jag vet inte vad, jag hade kanske någon special plast. Ja, eller så blir det värre efter Coldfoot. Att, nej, för det här går ju mycket bättre än vad jag... Ja, det här var ju piece of cake. Och ingen... de har lagt till så kallad... Ja, det blir som
white out. Det, ja. Du ser ingenting liksom. Nej, det är precis. Men det har ju inte dykt upp där. Nej. Men ja, det som sagt, även om du inte är där och kör, du kör ju inte Eurotruck så mycket som vad jag gör, men testa Island och så åk upp där till Holmavik heter det. Och så ta den vägen som jag körde upp till någon jävla by där. Det finns ett företag i byn där. Det är en jäkla bra väg att köra. Och så kan du som gillar det där då, du kan ju ta en lång trailer då. Då kommer du få problem, det kan jag säga. Ja, nu går du upp för igen. Ja, och nu är det snödimma här, ja, precis. Riktigt dimmigt och fint nu. Och vi jobbar oss uppåt. Så. Var det halt eller? Nej, jag bytte kamera och då fick jag möte. Det var nära. Jag kan säga, mitt helljus, jag tände det när jag filmade mig framifrån och tände helljuset. Det var ingen som såg någonting. Nej. Nej. Här är... Ja, det här är bra. Så det här gillar vi. Jag tänkte att jag bor här uppe. Tänkte de som bor uppe i norra Alaska, vet du? Ja. Man får ju ha något fel någonstans. Man måste väl gilla kyla och... Kyla och ensamhet och vilda djur. Ja. Typ att, ja, jag går över till grannen. Ja, just det. Bakom 4 dagar. Ja, precis. Exakt. Och varje gång du går utanför dörren så får du ta med geväret ifall det kommer björnar och... Där var det inte långt borta. Nej. Jo, som sagt, jag har ju en sån här funktion här på min sån instrumentpanel. Då står det 2 bokstäver. Nu, just nu står det en E, för det står en W. Det är en sån kompass. Ja. Så nu kör vi northeast. Ja, okej. Okay. Och nu ser jag dina baklampor på trailern här, för jag var så jäkla nära att köra in i det igen. Tänk dig att få dieselstopp här ute, då har man ju för det första inte planerat sin körning speciellt bra. Nej. Och för det andra så kan man ju räkna med att det kan bli lite kallt. Ja. Det är lite synd att inte termometern i bilen hänger med ordentligt, för det står 55 grader Fahrenheit här. Men du vet, det är ju, måste vara minusgrader ute här, där vi är nu. Känns det så? Jag vet inte vad 55 Fahrenheit är. Nej, 55 Fahrenheit, det är säkert inte så himla varmt. Men det är ju plusgrader i alla fall. Så att, nej, jag har ingen aning. Men... Nej. Jag tycker de är lite dumma amerikaner, de kan väl ha Celsius som alla andra. Ja, in i dimmen. Jag kan säga, om man har sån här, om jag filmar utanför bilen så är sikten sämre än om jag tittar inuti. Så att filmar jag utanför bilen hela tiden så är det inte mycket att titta på den här filmen, det kan jag säga. Nej. För det är bara grått allting. Ja, härligt. Jag var nära glida ner i diket här. Ja. Samma här. Ja, och vi ska ju alltså förbi Coldfoot som det heter, så det ska ju bli kallt där. Och vi är alldeles strax i Coldfoot om du tittar på kartan. Ska vi se. Men jag undrar just om inte den där bussen hade lämnat oss. Nej då, den är nog där bakom. Jag ska inte hålla på och filma runt om och köra samtidigt. Inte på de här vägarna, det känner jag. Kommer vi aldrig fram? Nej, framförallt jag sopar ju rent på vägen här. Ja. Men vilket gött väder.
jag känner det. Det gäller att, för det första gäller det att svänga tidigare än svängen. Alltså, ja. Och att inte ha för hög fart när det svänger då. Mm. Men jag vet inte hur de gör det här egentligen. Att de kan göra att det känns som... Nej, att det nej inte jag heller. Jag har ingen aning. Men det är ju fantastiskt och bra att de gör det, för det tycker jag de kan. Om det är något som är svårt för dem att lägga in i spelet, så kan de väl göra det på de flesta av de här vägarna som faktiskt är sådana här. Mm. Tänkte jag... Nej, och jag tycker att de skulle kunna lägga till årstider också. Ja, ja, absolut. Årstider och så, för jag menar, speciellt då till exempel ja, Norden och Skandinavien där uppe, att vi på, ja, på årstiden att vi har sånt här väglag, för det har vi på många ställen. Och jag menar, tittar du på till exempel Norge där med Finnmarksdelen, så ja, är ju det, det är ju väldigt mycket såna här vägar där. Och det här väglaget är ju nästan bra om man jämför med Norge. Ja. Nej, men som jag sa, texturen på, ja, nu är det dimmigt som man ser ju knappen. Nej. Tycker jag mycket bättre än med Grimes och... Ja, ja, oja. För det ser ju egentligen bara två spår. Ja, eller? Precis, exakt. Här är det ju, och här är det ju faktiskt så också att du känner av att här har jag fäste, här har jag inte fäste liksom. Mm. Nu är det coolfoot. Ja. Nej, men det går ju bra det här. Så ja, vi fan, vi har kört mer än halva vägen nu, Thomas. Så mm. om det inte blir mycket värre, oj, så hinner vi nog nästan. Nej, det blir inte det. Där bara var det lite. Där, ja, där kom barmarken. Nu ökar vi då. Nej, jag vet att det är bara fegis just här i byn. Aha, ja. Fegis. Ja, just det. Här låg det ju en verkstad också i Coldfoot då. Ja. Men det kom ju ett par verkstäder till längre norrut sen. Och där kom snön tillbaka igen, ja. Mm. Och snöröken. Tråkigt för dig att ligga bakom mig hela tiden. Nej då, det är så bra så. Ja, just nu är det inte mycket att se här framme heller från dig. Nej. Men... Få lite möte här och där. Mm. Men jag tror faktiskt jag har ändrat tillbaka så det här... Default... Trafiken. Okej. Okay. Här går det upp för, va? Jag tycker det går det lite. Det känns så i alla fall. Ser inget. Nej. Jag bara märker att jag har gasen i botten och det ökar ingenting. Nej. Bara tuggar jag framåt. Har du fått hosta och du har väl inte covid? Nej, men det är så här ibland. Eller ibland. Jag känns som att man är förkyld igen. Hela tiden, ja. Nässpray och... Ja. Det är samma. Jag känner igen symptomen. Ja. Men vi kör ganska många människor faktiskt ändå som får covid, trots att de är trippelvaccinerade och även har haft covid tidigare. Så att du går inte säker, om man säger så. Nej, jag har väl gjort 3 eller 4 tester, men det har varit okej. Okay. Mm. Oj, nu går det tungt igen. Ja, jag märker det. Men jag vågar faktiskt knappt göra några längre filmsvep utifrån, för att man ser ju alltså vägen så jävla dåligt så att... Ja, nej, vi håller med dig. Nu tog en sån här drive-by. Ja. Bild, men ja. Bilen försvann just. Ja, precis, exakt. Så det är lika bra att gå in i bil, liksom filma inifrån igen med en gång där, för att annars vet man inte vad man kör in i, eller kör av. Jag har varit på väg av 2 gånger när jag har gjort så förut. Så att jag försöker liksom att sikta efter din namnskylt där framme när jag... Och där det är liksom grå. Du litar på mig alltså? Nej, men nej, egentligen ska jag väl inte göra det. Men det värsta är att den själva ramen runt ditt namn är... Den är grå.
Ja, jag kan tänka dig vad den smälter in bra i det här vädret. Ja, visst. Men nu känns det som att det går nerför, fast det... Det gjorde du inte. Nej, men uppför nu igen. Tack. Men du kör inte på farthållare då, eller? Nej, jag har typ gasen på hela tiden. Så det... Ja, nej, jag har lagt mig på farthållare och så har jag lagt den på 50 miles per hour. Eftersom det är 40 här, för vi kommer ju aldrig upp i så mycket högre än runt 40-45 ändå. Nej, ja, jag har 70 km där nu då. Ja. Så att jag ligger där i, jag ligger där på farthållare och tuggar på. Ja. Ser ut att vara lite mer öppet landskap här. Alltså, ja, ja. Kul. Kul att du ser det. Jag ser ingenting. Jag ser... Ja, men det här är ju så bra gjort, tycker jag. Alltså, ja, det ja, visst är det det. Men jag ser bara, fan, jag ser din snörök och det är ungefär det jag ser där. Ja, nu fick jag upp att jag ska sätta ja, på. Just det. Jaha, där var det. Men är det så att man ska... Det var en verkstadsskylt. Ja, just det. Men du vågar inte köra av där. Nej, men det var nog bara verkstaden det. Vänta lite, du får sakta den lite, Thomas. Jag bromsade nämligen för att titta på den. Ja, okej. Okay. Jag tror inte man kan köra in där och sätta på några snökedjor. Och hade jag kört av min bil där så hade jag fastnat i snön. Ja, nej, jag tycker inte att det... Det kanske är om du har lite tyngre. Ja. Tryck. Nu ska vi se här. Nu går det tungt. Ja, svänger det höger här, ja. Ja, jag tror jag ser dig här framme nu. Någonstans i dimman. Vi kan väl säga så här. Har du anlag för epilepsi så ska du inte spela det här spelet på den här kartan. För det är... fladdrar rätt bra bort i snöröken. Och är det inte värre än så här, då kommer man ju ändå upp. Jo. Nu ser jag dig där framme igen, Thomas. Jag tror att det är ett väldigt stup ner på huset. Åh! Jag tyckte jag såg det. Precis när du säger det så höll jag på att filma utifrån. Så när jag liksom gick in i hytten igen så såg jag hur den här sidan bara kom emot mig. Men det går i 14 miles per hour upp för backen här. 10, 9. Ja, här var det segt. Jag tror att vi når väl upp på en platå här, så nu ska det nog snart gå ner för det. Jag hoppas jag får jäkligt bra betalt för den här resan. Okej. Okay. Oj, nu ser jag ingenting här, alltså. Nej, inte jag heller. Jag ser... Nu ser jag ju liksom inte ens din snörök, för du har ju kört för... Åh, jäklar! Där körde jag på en stolpe. Asså? Eller sån här vägmarkering. Mm. Ja, jag... Ska vi se. Du är... Nu har du gått ifrån mig en bit här. Men jag ser ju inte vägen knappt. Där var en bil som kom. Ja, den... Nu svänger det snart höger här någonstans. Jag får sikta på. Det finns ju sådana stolpar som du säger, men... Ja, men, man... men nu kommer det vägräcke som du kan hålla dig. Ja, vad bra. Mellan också. Ja, fast jag är inte uppe hos dig än. Just nu får jag köra efter de här. Ja, där kommer ett vägräcke. Känns det nästan som du går ner för nu. Rolig video för oss. Ja, verkligen. Men framförallt är det ju så att det kan ju vara lite inspiration för dem som inte har kört här själva att faktiskt testa. Ja. För det är ju lite speciellt. Det är ju inte helt jävla lätt att köra här, alltså. Nej, det... Där försvann vägräcket, så nu får jag gå på... Ohoho! Man får köra efter GPSen, alltså, se hur... Ja, plus att jag försöker titta på... Till höger så ser du ju den här lilla, lilla vita strängen som är efter plogen ungefär. Får gå på den. Ja. Nu hoppas jag ju att det ser nästan likadant ut när vi kommer upp till Prudhoe Bay, så att det inte bara helt plötsligt är... Här var det ingen snö och blå himmel och... Men det vet vi inte. Nej. Det
känns som att jag knappt kör framåt. Jag håller 20 miles per hour och det känns som att jag står still. Ja. Ja, men det är liksom, du skönjar lite vägytan och sen kommer det pinna lite då och då. Ja. Jag kan säga, jag är ledsen nu mina vänner, ni som tittar på det här, om jag inte kör för mycket filma utifrån bilder, för jag ser ingenting. Lastbilen försvinner. Ja, verkligen. Hur är det där fram? Går det bra? Herregud, 35 miles per hour. Nu börjar jag se din skylt igen här, så nu är jag snart i kapp dig, tror jag. Jag har bara 20 km i timmen. Ja. Oj, där kom det en bil också. Där kom det en bil, ja. Men då är jag alldeles i hälarna på det här. Behöver du någon verkstad? Ja, inte än. Ingenting alltså. Nej. Jag servade faktiskt min lastbil innan vi åkte där. Ja du, det här var spännande. Ja, vi körde tydligen förbi verkstaden. Ja. Du säger till om det dyker upp något möte, va? Ja, nu kommer det vänster sväng, men nu kommer det lite vägräcke här också. Ja. Ja, alltid något att vara glad för. Ett vägräcke. Ja. Ja, mina vänner, det är alltså... Ja, det är Thomas och Håkans konvoj då som ni tittar på. Tror du eller ej? Bilden. Precis. Man kan ju tro att det är något fel på sändningen, men det är inte det, utan vi är i Alaska. Vi är någonstans mellan Fairbanks och Prudhoe Bay, norr om Coldfoot. På väg upp. Ja, jag såg. På väg upp i snörök och dimma, och ett jäkla väder har vi fått här. Och vi kan säga så här att Thomas, han har ett antal gaffeltruckar på sin trailer och jag har diesel i en stor tank bakom mig. Så att vi är efterlängtade i Prudhoe Bay, säger de. Om vi kommer dit. Ja, jag hade två truckar när jag började i alla fall, för jag hoppas att... Ja, jag har inte fått någon i fronten än, så det, de kan ha ramlat av åt sidan möjligtvis. Och som ni ser här, så det är, alltså, det är visibility noll skulle jag vilja säga snart. Ja. Eller ja, i alla fall inte mycket till visibility. Ja, nu börjar det skymma också. Så. Ja, precis. Det här blir ju fantastiskt bra. Vi har kört sedan i morse här nu och nu börjar det som sagt bli kväll. Vilket innebär att jag är ytterst glad att Thomas är den som har täten. Men nu går det riktigt fort. Jag har 55 miles här. Ja. Men det är å andra sidan, det är rak väg just nu också, så att vi vågar stå på lite grann där. Ja, här var det vägbom alltså. Ja, ser det. Nu ska vi upp på fjället. Ifall vädret blir ännu sen. Ja, nu ska vi upp på fjället. En annan sån sak som hade varit väldigt, väldigt kul, eller bra om de hade kunnat ha in, det är att det faktiskt, typ som om du kör den här vägen upp så här och så kör du ner sen, att vädret kanske är bättre då. Mm. Så att det liksom, så att du kan få väderskillnader som gör det här, och att det inte bara är så här i kartan. Som sagt, det här är då andra gången jag kör den här sträckan och jag har för mig att det inte var så här dåligt hela vägen upp till Prudhoe Bay. Nej. Men nu tycker jag nog ändå att synbarheten har blivit lite bättre. Ja. För nu ser jag nämligen när jag kör en översiktsfilmning här, så ser jag ju lite grann. Oj, det var ett... konstiga vägmarkeringar. Ja, var ett gupp där också. Ja, du ska nog inte köra för nära dem då. Kanterna är nog inte så bra där.
Men vi har bara 160 miles kvar här nu. Ja. Så att vi hinner nog upp nästan innan det blir becksvart kanske. Hur långt är det? 160 miles, Thomas? 250 har jag nu i alla fall. 250 kilometer? Mm. 25 mil då. Yes. Yep. Nej, det blir nog mörkt. Men ja, fan, med den där bussen bakom mig nu då. Jaha. Han ger sig inte. Oj, nu är vi 80 km. Ja, och nu ser jag till och med dina bakljus. Du märker att det börjar bli lite bättre här nu, va? Ja. Nu ser man ju till och med lite på sidan av vägen. Ja, nu ser du naturen. Ja, nu ser man naturen här. Så då kör vi en liten översiktsfilmning här. Så ni får se hur det ser ut. Här uppe i Alaska. Vitt. Man vill inte gärna bli kissenödig nu, stanna och gå ut och kissa. För då blir man väl riven av en björn. Såg du den? Ja, de är ute här. Har du sett den där grizzly-killen eller? Han som levde med grizzlybjörnar till han blev uppäten. Nej. Det var ju någon toknisse borta i USA där, eller Kanada. Han flyttade ut in i naturen med sin flickvän där. Och levde med grizzlybjörnar och påstod sig att de gillade honom och han kunde prata med dem. Och det gjorde de. Ja, de borde prata åt honom. Och det finns inspelat där man kan lyssna på inspelningen finns på YouTube bland annat. Jaha. När de attackerar honom. Hans tjej spelar ju in det, vet du. Och ja. Han bara skriker åt henne att spring, spring. Då är det inte roligt att bo i tält. Nej, ta skydd. Ja, precis. Lås in dig i tältet. Men som sagt, ska vi se här mina vänner. Titta, oj oj oj, vi är snart i Prudhoe Bay här nu. Ja. Jag läste faktiskt igår bara nog att det är en uppdatering på gång till den här Alaska-kartan. Okej. Okay. Ska de vad ska de lägga in för något då? Isvakar eller? Isbjörnar. Ja. Nej, det var väl lite nya städer och... Mm. Men det var det inte så i Ice Road Truckers där att de faktiskt körde över vatten så att det var liksom isvakar och grejer som... Jo, det ja. Jag har bara sett väg hittills, jag har inte sett någon sjö än. Kommer det eller? Nej, jag tror inte det. Nej. Nej. Det får de lägga in då. Vill ha mer realism. Nu börjar det bli mörkt också. En stor en lastbil, var det du där eller? Nej. Nej. Men det var en likadan trailer. Ja, exakt. Det. Ja. Hoppas han har fått skjuts därifrån för det är så kallt ut annars. Ja. Ja, jag ser dig. Ja. Och jag bara testade för att jag tycker mitt helljus är sämre än halvljuset. Ja, helljuset blir mer smalt av. Ja, exakt. Nu höll jag på att köra in i det också. Ja, jag har 75 på Fortholland just nu. Ja. Jag hade 45-50 miles där så att jag var lite snabbare där antagligen. Så här ser det ut mina vänner. Mörkt och snörök. Det är inte lätt att köra då, men vi tar oss fram. Och så där, då ser ni Prudhoe Bay där uppe nu. Och vi har 93 miles kvar. 145 kilometer. Perfekt. Snart där. Så får vi se här då. Det är inte säkert att vi har... Det var ju som sagt lite strul i början där. Så vi får se. Vi har nog inte samma lossningsställen idag.
Nej, jag hade faktiskt mer söderut än vad... Men då gör vi så här. Oj, nu var jag nära i kapten. Då gör vi så här då, Thomas, att vi kör så att du lossar och sen kör vi upp. Så lossar jag och så blir vi klara för idag. Så då lossar du först där. Eftersom du... Din kommer före min. Det kom ett möte där, du. Ja. Det var jag inte med på. Jag satt och tittade på min instrumentpanel här, för jag höll på och kolla mina oljenivåer och sånt. Ja. Nu kör vi rakt norrut, kan jag säga, enligt min kompass här. När vi åker härifrån i nästa vlogg så kommer vi att köra den här sträckan i ljus. Men det kommer ju inte att spela någon större roll. Nej, jag får hoppas att det är så att det kan vara klar himmel. Men... Ja. Vet du? Ja. Bra. Ja, man ser ju inte ljuset på mötena bilar. Nej. Men som sagt, mitt halvljus är mycket, mycket bättre än mitt helljus i alla fall. Nu har jag inga extra ljus på den här bilen. Har du extra ljus på din bil? Nej. Nej. Men det är ju ändå... Det är ändå bättre ljus som sagt i ATS än i ETS, så att... Nu jävlar, nu går det i 50 miles per hour här, så att... Ja. Och nu har du försvunnit i fjärran för mig. Ja, se upp för snödriven nu på vår sida. Ja. Nu blir det faktiskt lite gubbigt här. Ja, det känner jag det. Härligt. Det är bra. Det är som det ska vara. Det är bara 24 km i timmen, står det. Jaha. Där blev det 15 miles, ja, precis. Där kom det en bil också. Jaha. Jag uppser. Men vänta lite. Där. Nu. Vad fan? Vart ska jag någonstans? Ja, men vänta lite. Jag kör... Här kör jag nog. Inte... Nej. Vad fan? Det kändes som man höll... Men jag körde ner i någonting. Jag vet inte fan, var går vägen? Jag håll dig mellan pinnarna. Mellan pinnarna, där ser jag en pinne. Ja, just det, där har vi pinne. Ja, precis. Det blir... Här är inte ens väg, Thomas. Nej, jag vet inte vad som händer. Nej. Och stora snödriver och... Herregud. Jaha. Ja, ja. Ja, men där ser jag i alla fall de pinnarna. Jag tror att jag nästan körde av vägen här ett tag faktiskt, men jag kom upp igen. Ja, jag var nere och körde av vänster, vad säger de? Ja, och jag körde höger om någonting och det var nog... Det gick ju bra, men... Såg du någon bil då? Ja. Men den kom ganska mycket. Det var därför jag tänkte att jag är för långt till höger, för den var väldigt långt till vänster bil. Där, och nu har jag en bil mellan dig och mig. Ja, okej. Okay. Ja, det kanske var den som... Ja, jag kan ju köra om honom. Eller inte. 24 km i timmen. Ja, ni ser här. Det är ju det är inte lätt att köra här. Alltså. 15 miles per hour. Nu ser jag flaggan. Ja. Jag kan säga att... Nu har jag en bil framför mig som kör så jäkla långsamt. Det blir 64. Jag är kaxig. Nej, det är jag inte alls, för det kommer möte här uppe mitt i allting. Men nu jäkla, nu kör jag om. Ja, jag ser till om jag får möte igen. Nej, då ökar han. Vilken gris! Ja, ja, det blev 40 här nu, eller 40 miles då. Så ja. Att det var...
var därför han ökade. Men det var ju precis när jag skulle köra om blev det 40. Så att jag tänkte, det var, inte schysst, kompis. Ja, och jag kör med helljus här. Det skulle bli sån här road rage. Ja. Rage uppe i Alaska. Precis. Ingen vågar ha skjut. Nej. Det är ungefär som när man tittar på så här filmer med road rage från Ryssland där borta. De är för fina, för det går, de pratar inte. De ska ju bara ut och slåss. Mm. Ja, det är... 23 miles har jag kvar, Thomas. Det är inte långt. Jag har 6 kilometer. Ja, du är lite före mig nu. Det har jag också, fast det, ja, det funkar. Gör det. Jag håller 45 miles här nu, så att det är som jag ska in till vänster. Alltså. Jag gör så här. Kör du in och så förbered för att lossa där, så ska vi se, för jag är inte jättelångt bakom dig. Så kan jag stanna till där där du är. Har du nått fram till Prudhoe Bay än, så du har fått? Ingen bebyggelse, men jag ser namnet i GPS. Ja. På min GPS ser jag Mr. Swede längst norrut här. Nu fick jag i alla fall att Prudhoe Bay är upptäckt, och det är ju bra. Okej. Okay. Jag kan inte se någon väg ut till. Jag ska släppa var det. Nej. Vad var det? Vad var det för företag du skulle till? Var det Liber eller? Nej. Metal West? Tror jag. Ja, för då är det ju en bit kvar där. Då har vi båda en bit kvar. Det känns som att jag tar in på dig här nu, Thomas. I alla fall om man tittar på min karta här. Ja, där kom den lilla bussen också. Skulle fan våga åka en liten buss här ute, det kan jag säga. Akta nu. Ja. Ja, jag är fortfarande en bit bakom dig. Det var, vad var det? Var det vänsterkurva eller? Nej, ja, lite grann, och så fick jag möte och så är det snödrev. Aha, okej. Okay. Ja, det kommer lastbil där. Så, för nu går det lite ner för här. Lite skumpigare väg igen. Hur känns jag ratten? Fick jag möta med en gammal Ford-klass? Ja, det är hippisarna som är ute och åker. Ja, där kom, den. Ja. En röaktig historia där. Jag gick rätt fram i högerkurvan. Kommer vänsterkurva här. Då ska vi hålla lite längre. Lägre fart, och så får vi naturligtvis ett möte i den. Jag håller ut så gott det går. Bra. Och jag har fortfarande den där bussen bakom mig, ser jag. Men den ska väl inte upp till Exxon Mobile, hoppas jag. Där framme ser jag dig i alla fall på kartan nu, för nu är det rätt så lite snörök, kan jag säga. Eller rättare sagt ingen alls. Ska du svänga vänster nu eller? Ingen vänster. Okej. Men du, då gör jag så här att jag följer med dig ut dit. Vad tror du om det? Det är väl en kompis. Hej då. Jag på att köra av vägen för att undvika det mötet, men det gick bra. Är du framme nu eller? För det, du passerade något företag här nu, men det... Nej, du ska, det var inte det. Nej, men då är det nog Liber du ska till då? Ja, det ligger intill. Jaha, okej.
ser här, där står de lastbilarna uppställda där. Mm. Jag hoppas vi att det inte är som det var sist då, att du faktiskt kan lossa här. Måste jag hoppa ur också? Vadå hoppa ur? Jag ser vad jag ska ta vägen. Det ser ut att vara. Är det inte där jag fram? Jag körde nog för långt här. Jaha. Ska jag backa då menar du eller? Och för jag står väl annars i vägen för dig här tror jag. Får jag backa då? Nej, jag svänger runt. Hä? Jag svänger runt här och... Ja, men vart ska du in då? Vänster bakom dig. Bakom mig, okej. Okay. Kommer man runt där du kom runt där eller? Ja, jag det gick och svänger runt rätt. Ja, men då ska jag, då gör jag samma där. Sen är det några så här fina... ska nog gå bra, tror jag. Ja, det var inga problem att komma runt där. Där är du, okej. Okay. Vad jag kan se så är det nog här som du hade förra videon att måste nästan parkera inne i garaget. Är det så? För nu när jag kör över där jag ska parkera så får jag inte ens att du kan trycka eller inte direkt här. Okej. Okay. Ska vi se här. Då ska vi titta på dig där. Står jag här borta och filmar dig nu Thomas. Oj då. Det var ju det vi skulle ha kollat upp, sa vi. Ja, men det är inte lätt att ha koll på det. Nej. Nej, det är om man flyger upp och tittar hur det ser ut. Ja. Det är bara att vi går miste om Tracksbook. Ja. Du gör det i alla fall. Vi får ju se hur det ser ut för mig där. Ja. Men där ser ni Thomas i alla fall. Han håller på att backa in till där för att släppa av sitt ekipage. Eller inte sitt ekipage, sitt släp. Jag skrapar jag lacken efter. Ja, jag såg det. Mycket lampor har han också. Det är fint ute i mörkret. Medan jag är mer inkognito. Ja, du har inte gjort någonting med lastbilen sen vi började. Nej. Du, den där FedEx-trailern som står bredvid dig där, den lever sitt eget liv. Jaha, jag ser ingen trailer alltså. Nej, för jag ser, du står precis bredvid en FedEx-trailer som håller på att hoppa. Okay. Och far. Han var inte helt nöjd där, Thomas, med sin parkering heller. Nej, jag tror det är detsamma för det. Sen tror jag minsann att jag ser en trailer på andra sidan dig också som håller på att far omkring där borta. Men det måste ju vara, det måste vara konvoj då som gör det. Tror du inte det? Eller är det någon modkonflikt? Ja, jag vet inte. Det kan ha med kartan. Mm. Ja, då var jag klar. Då var du klar. Men du, då gör vi så här. Då drar vi ut till det andra stället där. Så. Så. Kör vi mot Exxon Mobil. Ska jag bara överge här så. Så, ska vi se. Där försvann din trailer, ja. Kostar mig 12 000. Grattis. Som hittat. Ja. Så. Ska jag släppa förbi det här bara så. Nej, men jag vet inte var vi ska så du får. Nej, det vet du ju inte där. Ja, men då får jag ju köra först då. Ska vi se här. Ja, men då kör jag först då.
Där står en Walmart-trailer på högersidan som ser alldeles mosad ut. Ja. Det är ändå 40 miles per hour som speed limit här inne i den här lilla hålan, och det är inte dåligt. Det möte här i kurvan, men det är inga problem. Nu är det fin väg. Och nu ska vi ut till Exxon Mobil då. Hur långt är det för dig då? Vad är det? Det är bara 3 miles. Okay. Så det är inte en mile. Ja, så att det är 5-6 kilometer eller något. Så det är inga problem. Ska vi se. Och helt plötsligt så när man då, när det är bra förutsättningar, då är ju helljuset riktigt bra. Men där ute i, ja, ditt ljus är bra, tack. Det har jag ljus i hela min hytta. Här har du ett bra företag, Thomas. Där har de säkert fina parkeringar. Så, då står vi på. Nu är vi på väg ut från Prudhoe Bay. Ska vi svänga i vildmarken igen? Jajamän. Jajamän. Det var nära att krocka med bussen där. Jag satt och lekte lite för mycket med kameran. Det var ju att jag aldrig lär mig, det är ju det som är. Ja. Är det det som är rakt fram här, eller ska du till höger? Jag ska ut till, jag vet inte om jag ska till detta här. Jo, jag ska nog in här någonstans, va? Här ska jag nog in nu. Här ska jag in. Får vi se var jag har min plats. Fram på vänstersidan här ska jag ha den. Ska vi se om vi hittar något här. Där! Oj, den ska in där, okej. Okay. Ja, det blir spännande att se om det går att... Men det borde gå. Jag ska bara se om jag kommer in hela vägen där. Ja, katten vet om inte jag gör det, Thomas. Jaha, var ska du? Om du kör fram bakom mig där så ser du var min trailer ska in där. Nej, det är ju inte jobbigt. Nej, det gör du inte. Men då ska du se. Det, är ju, det viktiga är att tittarna vet. Jag tror jag kan... Ska in emellan massa grejer här. Men man har ju blivit en fena på det här med att backa, va? Och så får vi räta ut oss lite här. Jag har ju lite grejer framför bilen här som jag får vara rädd om också. Så, där. Så. Inte ett öga är torrt här nu. Tur att någon har det. Det hade varit bra om jag kunde komma ut med den här uppdateringen av en lastbil innan vi tar nästa rutt. Ja, innan vi åker hem. Ja. Det blir nog inte den snyggaste parkeringen det här, men det ska nog... Det är bra. Oj. Jag ska ha stilpoäng på den här, det kan jag tala om för dig.
Bara vänta. Där, se där ja. Där fick jag grön markering. Ja, det är roligt att någon får det. Ja. Så. Nu ska vi se om vi fokuserar det här då. Det blev grönmarkering och det är dags att koppla loss där. Då kopplar jag loss min trailer. Och där är den borta. Perfekt, Thomas. Anders. Var är du någonstans? Jag är framför dig till höger. Där står du, ja. Mm. Härligt, härligt. Då så. Ja, det här är så högt upp vi kan komma. Ja, i världen. Ja. Så. Fantastiskt bra. Då kan vi väl fimpa motorn så vi sparar lite miljö där. Ja. Ja, vi hann med den resan. Ja, det var inga problem. Nej. Direkt. Nej, får vi hoppas att vi får en lättare synen. Resa neråt sen. Ja. Men inte så mycket strul i början också. Och då tror vi att nästa körning blir härifrån ner till Mexiko då. Ja, precis. Etsvep. Etsvep, ja. Ja. Så har ni en vecka över och så kan ni väl boka in den. Ja. Nej, men vi får väl säga tack till de få tappra som har tittat eller som tittar på det här. Ja. Det är alltid trevligt. Det var inte mycket att titta på. Nej, det var väldigt väldigt lite att titta på den här gången. Även om det tog sin lilla tid ändå. Men det blev inga 1,37 eller vad det var sist. Nej, det var lite väl långt kanske. Ja. Vad bra. Tackar för idag. Då tackar vi för idag. Så på återseende. När det nu blir. Förhoppningsvis ja. Inte om allt för lång tid. Förmodligen nästa gång. Ja. Alldeles säkert nästa gång. Ja. Ha det bra allihop. Ha det bra. Hej. Hej.